Hei tid, og velkommen atter til min kanal, og velkommen til dette video, som for å snikke seg om noe så vanlig som det, at være bengen. Alle mennesker bengen for omkron, som mer bengen enn andre, og som jeg sier at jeg ikke bengen for omkron, men jeg alltid liker. Og jeg alltid bare at dette evne til å være bengen, også, ja, et evne som man kanskje ikke snakker så rannig om, men som jeg alltid kan hjelpe å rannig at snakke om. Og vi kommer også inn til nå at det vi angst, og at det var fobi, selv om det ikke er akkurat det samme som å være bengen. Det også veldig viktig for meg å lukke og nevne at jeg ikke snakker lakne, jeg ikke snakker salafrenger. Dette bare at jeg har AHA for akkurat det sånn, og jeg har alltid det viktig og godt å snakke om det. Så ikke ferdig å kommentere eller si at hatt ikke rett. Du kan godt være at min mening, eller mine opplevelser, eller mine kjensler om det her bengen, og så fremveis, ikke ordens, og bla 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 bla. Så da sier jeg, det som jeg kommer til å se som videoen her, det skal du takke av i fireværende, som man sier av førskolen. Så det vil jeg bare lukke, gjør grøtt på en av det. Og i som video får jeg selv å nevne noen ting som bengen 4, men tid har også sendt inn og Insta-story spurte jeg ikke om, hvert tid i bengen 4 og hvor, så derfor har vi også at lese opp i denne videoen og snakke sin om. Og noen av tøymene tingene som tid har nevnt er nemlig også noe som selv bengen 4, eller noe som nok så reende til meg, som også definerer året til å være bengen. Så jeg hadde nok så stort til å sørge at det er sånne ting som jeg helt tar var bare som var bengen 4, og så tidskrivet døsene. Så derfor vil jeg gjøre, og i enda noen av disse videoene, at lese de borgene som tid har skrivet inn. Det ikke bøgnløs noen mening ved disse videoene. Det ikke så at jeg kan gjøre det ikke rå, eller så og så gjør man, eller noe som helst, faktisk. Men jeg hadde bare at det kanskje kan hjelpe å snakke om hva man er bengen 4, og faktisk det som viktigst av utlån, hvor man bengen 4. Ta vid som mennesker blir bengen, så hender det noe i kroppen. Vi begynner å spenne i kroppen og i anleden, og det sasser jeg ofte av en person om hun eller han bengen. Det kan særlig være og i anleden at man ser seg spenningene, og så gjør vi det ofte knapper, rørsler, og det kan virke som om at vi klosset tar vi til bengen, men det tror vi simpelthen ikke ordentlig har kontroll av kroppen og sjåken. Alt som øyne øyne vanlig å gjøre, det å krosse armene, og det sånn det bare tror at man gjør det for å veie seg, og det sånn det også andre på hva det man bench for, eller hva støv man ui, hvordan kroppen reagerer. Det kjennes verre at andre og kroppen begynner at pumpa mer blod, eller det blir å bekke mer i kroppen, og så får adrenalin ut i kroppen, som også gjør til at vi kan gjøre oss bort ut i støvene til vid i bengen. Av det samme så blir det også ofte kaldt, helst om hendene og få gasrollt, men vi kan også bli høyt, eller for å svøyte, det som vi kaller for kaldt svøyte. Hatta vi bare noe få, jeg kjenner det som hender i kroppen, da vi blir bengen, men det rævlig ofte noe som jeg holder selv og jeg blir miskilt, og det jeg bench for omkron, og jeg har en fobi for omkron. Og jeg skiljer også vel at folk miskiljer det, til det at være benchen for omkron og have en fobi, det gjør noe så ønsk til man skal lyse hva det tror jeg at en fobi noe som du benchen for. Det vil si at du kan hava en fobi for øyelkoppen og tog en fobi til at du blir bengen. Det er rævlig ringt å forklare, det har ikke noen som du har forklart at bengen men faktisk, stort sett lenge, så det ikke så rævlig lengt vekk fra å være bengen for øyelkoppen og hava en fobi for øyelkoppen. Man kan, hvis man skal gjøre det ordentlig, badna vina litt, eller skje det ut i papp, så det bare det som jeg har en fobi og bare være bengen. Fobi faktisk til ekvis litt. Altså, da du har en fobi for omkron, så gjør du alt for ikke å møte deg som du har bengen for det, eller komme ut av støvlene som du har fobi for det. Som til dømes, folk som har sosial fobi eller angst,
te lata vera vi att färra ut. Hvis du spengen för øydkoppen, så färs du inte att färast helst inte i ett land här som øydkoppar är och du har en fobi för øydkoppen. Som ger att du blir spengen. Gav hata mening, kanske. Ta vera och snackar där nekt om angest. Tui ta eru nek som hava angest, og angest ta eru oisne ta avra bengen. Men ta eru, som jeg sier, eru ikke nekkar sjalafrungar lakne, men jeg velja kalla det ein vukka versjon av avra bengen, og oftane vet man ikke hvor man bengen, ta man angest. Man kan oisne vera bengen fyrir a få angest, altså. Man hever angest fyrir sunn angest. Man kan hava sånn ek slø av angest, panikk angest, kronisk angest, social anges, social fobi. Det så rannig slø, og det rannig bare grader av det, hvordan ringte det. Og hallo, det bøten nere i folkeskolen som har anges. Jeg vet bare det, at angesen har anges, da jeg ikke noe da, eller jeg fremme stølt det i folkeskolen. Så, ja, det kommer til å rannig på, men nok snakker jeg av hvordan samfunnet er og så, men det är inte det vi ska komma in på, det är bara att jag menar att det är något fucking seriöst. Det är allvarligt. Det är stort det här angest. Jag har själv haft angest i en stort period till bättre. Så, ta man har angest så händer det samma med kroppen som tar i tubliv i bänken. Det kan också kännas äckvistligare än tottersbänken och det händer också några andra ting. Det samma som tottersbänken vid hjärtabänken och ringt vid att halda andatrotten och ordentligt. Känslorna kunde vara öliga imskar till dem som har angest. Man kan följa sig osäkran, nervösan. Man kan också följa panik i kroppen. Men man kan också följa skam och skuldarkänslor. Tui är att det rävlar ofta till som har angest att tankegången är inte så realistisk. Tui det är att man har angest riktigt via huxa realistiskt. Och det rävlar ofta att man huxar katastroftankar, tals jag, man huxar till alla ringaste. Ja, som jag säger så får man hjärtabänkan och svarta och heter vid tanken om och det som händer i kroppen om. Det hängs ordentligt samman till att man helst just man dör. Alltså seriöst, man får så hjärtabänkan och man får huxa vad händer nu och allt man, så får man följa sig som man blir hjärtabänkan på kjöder och också ta följas seriöst som man dör. Det gör man bara inte. Du vet det. Okej, okay, hade var en också flushesly version av att vara bänken, ha en fobi och att ha en angest. Men tid vidare sig först och sen själv när jag omtalt tog det ens när jag framme i det. Hes när jag vet ha en angest. Men jag hade ju också inte viktigt bara att hvis vi ser det här att felaksnivnaren av ett litet steg är det att vi blir bänken. Känslan av att vara bänken, det kroppsliga, det psykiska. Så, jeg husker jeg at nevne noen ting for dere som i bensje for dere. Og hvor i bensje for dere? Jeg får sånn ikke nevne alt som i bensje for dere, men det sånne ting som i mer bensje for dere enn øren ting. Så vi skal takke tre ting, cirka. Så det første som i rævlig fucking bensje for dere, det for dere vespen. Og sier det rett, vesper og skriver, ja, det synes jeg mest. Men også en del at i bensje for vespen. Det är inte akkurat tajmon i bench för det har vi funnit det av. Men då jag var tjej är, då var jag och färdades jag omkring i min familj. Och vi var i kundadalle och jag var ensamhet akkurat då. Vi var inne i att ta det i start och säkert, men jag fast i kundadalle. Och jag var ensamhet inne i handeln till som jag var och till vår ångstadspunkt vi. Och jag minns bara att onkel person skriver mig och en vesp ständer allt där. Och hon står också som av brinkande till mig. Och jag också bara, okej, okay, korna väck aktot. Jag börjar vi och så också säger, nej, man inte gör det. Man bara samtar stick. Som också är ett erkänner vid Tamalu Benjen. Antingen så frister man fullständiga. Man klarar inte. Och bara hyggor och lönnig. Så man ska inte missa sjön av tog som man är bench för det. Det man vet att jag händer. Och så minns jag också att jag säger att jag inte känner något. Och så jag vet inte hur jag är minns det att jag drar och tar på pyrar och börjar vifta som hon skulle föra sig. Jag vet inte, men det enda som hon stack med är som
Hef ég finnst illt? Já, það hef ég sikkurst. Hef ég finnst ég svo illt? Hef ég prófði átti að barnum fekk mér illt og ég það fekk ég með náksum. Það var mér að hann kjenslan á mamma minn verið sér, som er barnum tjejur, hef ég hálf sikkert fæll mamma sinna bóna við, hvis ég blir stundin. Og att jag var som ensamhet att det hände och öll fölsen stöde öll att han uppmärksamma att inte känna att jag vill se batten detter där färsla sig illt och så ser jag för öllerna åh du vet öll anna och så färde jag knappt blir det avlilt öll så färde jag gråta så det var som jag stod här öll du ska kolla så gråt, du ska kolla vattna du ska kolla och ja, jag minns bara att jag var rädd och rädd och att jag så mian vespen stack mig och jag ville faktiskt nästan färg här till att sagt att jag har fobi för vespen Tui at eg gjer ösni allt fyrir at ikkje koma í nakra støvu eller nakra stær her void vesperer og tala seg basically alla sensi hjá basically basically alla sensi hjá. Faktisk var ein af fyrir så gale. Eg var så bengi fyrir dem. Eg er bara just der her der var alla tui. Og eg fyrst panikk og checki sjálv skrala skrúja. Tæji ikkje til så void action. Okay, viss man gjer ta så kunda blue accuracy var det alla, na. Det som er så gjort det var at eg fristi lukka. Åh, då var det väl bara, ah, nej, go wish where fuck all the way off. Och ta kan eller ta kunde inte göra to arbeta som arbete. Då jag är skulle ja, ta kort konton och vespa var alla stans till var mäter så. Men är är simpel den, är klar det är just också stå bara lägga. Så då ser jag måste arbeta, ta en vesp där, blev sink eller försinka eller var det störst lugga kött som dans annars var det inte problem i röver. Här min arbetsgivare säger vi med vi ska se bänken för vespån för det första så som inte är tubler och sätt för tryckvann där och ta gångrish som är skiljer eller väl. Och jag bara sa att nej. Jag har ett fucking problem. Att det var överbundnöjs tog hans inte arbetar vid sig till att se bänk för dem. Så det som jag gjorde Jag tyckte jag som i dag inte var att arbeta var verkligen fint. Jag älskar att vara där annars. Allt gick ordentligt gott. Det var att jag får till ögonen som man kunde gänga i terapi eller kosta ut ur fyra forskjelligt. Och som jag var där så var jag bänken för Vespon. Och jag ser så vid henne i Förhöjm. Alltså vid min arbetsgivare i Förhöjm och säger att jag tänkte oss ner. Men alltså, jag kan inte lycka också om de säger jo. Men alltså, visst det är så att jag där så rikar det inte. Okej. Okay. Och är inte så till mamma när jag chatta vet ni ser åt och vet men det kanske jag vet är så bänken och hon så tackar det mamma aktot men så han det skiltet där lucka alltså nä och så ringer mamma men sen sätter ni åter till men och säger att hon vet om jag ser kona som man kan få till terapi chat vis man bänken och så säger jag, ja det ville bara att jag ett hur mycket jag tror vi så väl är på någon och vi ska ta jag inte kunna arbeta där grund av att er fucking bench för vespon som jag blev stunden av ögonen för löven och ja så är inte att med arbetsgivare och säger vi henne varsågod jag vill så gärna göra affär till er jag är färdig till er sig här terapi kona och är det i ordan ja visst har jag spår så heter det super jag får så till terapi till sig kona och vi börjar så snacka om heter det vi kvier bench för vespon som jag just nu har snackat om på ett dag det var kanske inte akkurat vespesjål men upplevelsen är av att samla ut allt det där. Och då snackade vi så i sin mörre om och närre om. Och så fick jag några ambo som jag skulle bruka. ja, och det är ju så många ting som hjälper att jag som hon och så många ting som jag inte. Och så mer var det att jag skulle ha en fördel arbetet så skulle jag bänka och bestämt steg jag hade och blonda och Färre att du tar tugna och tar bestundsen och jag vet inte också om att det är okej till att nu är det inte här mer. Och det är bara så att säga att jag säger att rikar jag inte en fucking skit. Men jag säger bara jo till er från ordan, jag hälter ut och tvär vi att nå ta vårdånga väsby morgon. Så tack för det. Så det rikar inte för mig. Och jag har väl skinnit i skolan i höjdelen och jag syns jag är den typen att jag frister. Och jag syns visst vi har haft rockning eller whatever, vi har varit glundvåsning och en vesp kommer in. Jag ser ju inte, jag färger bara ut. Jag fucking skojar jag där, delicia om vi tar rockning och tog rönnar och förklarar om lyckningar som inte är lika av skilje. Jag färger ut, jag kommer inte in natur för den där vespen är fucka av. Jag är bara inte vespen. Det var det jag skulle säga. Och ett annat som är i det där benchfire.
det Sjekve. Eller kanskje rettere sagt Heve. Og det som det kommer, tar mitt navn Bara. Og Bara, det et alt og brått, et alt og brim, en alt og en liten alt, I don't know. Det kusur en alt av omkroslige. Og jeg har alltid elsket Heve på den måten. Jeg elsker å svimme, ikke i Heve. Men svimme er alltid alltid en herfri, og så der det blir til. Og det var så fascinerad av Heve, det var så flott. Jeg elsker å suge alt den her, og så der. Men fuck er bench for deg. Altså, jeg er uførgen, seriøst. Til det som jeg, eller, hvor er jeg benchen for Heve? Jeg er bench for Heve, tror jeg. Att för det första, då särskilt inte en skit, vad är under, det är bara mist. Du vet inte vad det är under där. Och det vämligaste upplevelsen jag har haft vid vår tjänst är att det är bensin för i havet nu. Det var då vi var i Torskalandet, det var 13 år också där. Och man kan färra sådana bananer vid som vatten eller speedbåte och så kör man här som en fucking turist av en idiot. Lycka väl. Og så blir man blækere av aksjon, vi vilja. Ja. Men jeg, mamma min og tvei andre som vi får å fære oss vid, og bodje min får å ha sikna av banana, som jeg aldri får gjøre annars. Og vi kom til her, vi, ja, fullspid, og så blir vi blækere av. Ok, vi er Torskalandet. Jeg var i cirka noll om Torskaland, bortsett seg fra at jeg har rannig hoteller som bare sælger mat som har oliven og kaneliser, men tillegg av mye, og ikke sælger det. Og jeg har sagt, det är av och ta väl i vad ta väl rävliga ringt att komma efter och pajsa bananerna tror jag att det var så högt man skulle toa sig så längt upp och bodjemon klarade inte lika kött som jag mamma men klarade nästan inte men jag har vi aldrig jag vet inte jag klarade det bara och pajsa bananerna rävliga kött tror jag var spänt Amontil här och tar sådana vespo som bara fristiga, men här på ett verbasort. Vi ser en hajer här. Hur är den hajer i Torskalandet? I don't know, vatten var hårt. Och aktion, jag spurtade bara, alltså tjockt om jag inte kunde spurta vattnet. Men det var bara så tjockt att passa bananator och läppas små mat i förbänken. Men det är så som sitter i munnen och minne och är för allt när jag glömmer det. Och jag har tillsammans färg alltid natter och en fucking banan och en tjockt. Ever again. Okay, det ska helst bli för komiskt och bara tvattlåt. Det är faktiskt det stortligt att vara bänken för det, tänker. Men ett annat som är bänken för det, som inte är fysiskt ting eller ett avvist där, det kan jag också inte förvirrande, men jag är bänken för det att jag kan komma in och stöva här är inte stöle någon jag får mig själva, eller trick för någon jag får mig själva. Och det är bara råten. Det är det jag med också att det är. Att kommer en situation här jag inte får mig trycka, eller så att jag kan brukas ut i stövna. Jag får inte upp det till mening. I bänken för det är inte att trycka på mig själva. Och då gör jag helst de tingarna som jag följer doa och som jag vet att jag kan. Okej, okay, nu har jag snackat något med och jag har vi för att läsa det som tittar skriver in. Och så kanske jag kommer vi när jag luttlar vid med kink till också att du. Och vill jag bara säga tusen tack för att tittar har sett in. Vi ser tjej till här, Janne. Det är en som skriver. Jag tror är missbrukt och äkna hemma så är det bänken för att vara hemma. Tå nekv bättre nu. Alltså tå är den inte lika bänken långt som var förr. Och självande, alltså där skiljer man ordentligt väl. Där man är bänken för det. Och det är akkurat som tog att för det första är det här steget som det hände. Då förbindar vi det till steget självt, till det som luktar den och sånt. Så det är öliga vanligt. Eller så man ska inte vara flora av tog kan man säga. Jag är bänken för tog. Så det är det som är flott av det. Att du tårar att döla det här vid åkken. För att du är bänken för det. Och så skriver en annan. Att missa en av mina kära. Att missa en kära är ett av det rådligaste jag har upplevt. Det är mer än marra att huxa om att missa en träd. Och det här skiljer, alltså det här skiljer ut. Ötler bänken för det här. Om man huxar om den nek, eller om man inte huxar om den nek. Hvis man prövar att missa en som är öliga tatt, som har gjort en stor avskan av det, så är det så att det väl skiljande att man blir mera bänken för att missa en
efter. Jag tycker vi också att öll är bänken för att missa. Och det är också väl skiljande att vi är där. Jag tror att för hela sötterna så skulle vi öll ögna för er härifrån. Så just det. En annan person skriver att jag inte har orsak till bötterna då jag kommer hem från arbetet. Hälsan och en gräsönkja. Och det är något som jag själv att jag nämna att det är också en själv bänken för det. Så man vill bara vara ja, 120% fyra sin bädd. Men det är bara omkring att man i perioden har det sin strånare eller har slugna gårdsk. Och så blir man bänken för att inte vara någon god mamma. Så jag tycker att det är något var vi tar som föder att det är bänken för att inte vara här för bädden. En annan person skriver myskor. Att vara ensamhet om kvällde, nottena. Som kvällde eller nottena. Förar mot ångest kolossalt. Myskor kväll med. Tog känslan av andan är att missa kontroll och att få klaustrofobi. Och är er själv mega vänster för myskor. Det är inte lika riktigt nu som det var för. Det var yngre. Och det är inte lika att man är så känslan när man bär. Sjående, som är här där känslan är stärskare än kjörn. Men det var själv så är bara skulle jag veta sekunderna och det är första fotoet. Drr, är rann så just. Det är rann faktiskt med bänken för myskor. Faktiskt. Det var faktiskt rann vanligt. Och en skriver är bänken för det. Och det går på en tog tar er och jöder. Okej, ja. Det är spännande gosser, men ja. Jag vill säga att jag bara när jag säger för att jag vill ställa mig bara sådana nöjdkoppar vid sig så. Det vill säga. Men det är inte så bänken för dem. Alltså, inte de som är färgande gosser. Men vi står giftig och sådär, så är vi bänk för att tyta vi är giftig. Jag faktiskt känner en person, eller kände en person som är dig och jag haltade att han blev biten eller något som man ser av nöjdkoppar. So that shit is fucking real. Och här är något stort lite, och här är något som jag önskar att jag har bänk för att jag kanske helst som yngre. Jag är bänk för att jag under sjönsna och trappan vid hål och mitt trinne om åker nu ska skulle teach you when alltså att det är marra hur häver man en gång trappor som har liksom hål i mitt trinne, what the fuck liksom det tror jag att om man går in och ska alla ha några trappor som har hål i mitt trinne men ta minns gott att vi spalt och med sista böten och så där och så tar man Jack så står det och inte klar och tar i böten och jag har bara ja, kanske jo, ända dig där kan jag gå och huxa tankan. Efter åpne i mittlentrinen. Det är så rädd och pejligt. Du vet, jag har prövat det. Det tog i bänk för att det kan hända att du. Jag råkner själv av det, men jag är också bänk för dig. Det är också några artikeln som har nämnt nöklån att säga till dem som redan har skrivit här om oljkoppar. Och att vi att inte vara no-go. Alltså att vara no-go mamma. Och så heter vi att det är något som också har skrivit in att det är bänken för en avståndsdäge eller färre ut och så får vi just till det här utsätt för att vara missbrukt. Och jag får inte nämna allt i här point. Jag vill bara säga bara när vi är att jag vet inte hur det är så jag kanske säger att jag skiljer till dem väl. Men jag har större respekt för att jag skriver det in och det är hårt och det. Så visst det är att jag inte läser akkurat tutt eller tunne på upp så det är så att jag inte alltid ska komma vid i tumme bara att jag läser det samma upp samma ämne. Tack jag helst till honom som jag har skrivit samma som några andra. Men tusen tack för det. Och fuck tid och du och är cool att det tåra att tala det. No. Nu får jag lugga vad jag är. Jag är bänken för det att mina böten för att bli happa. Och vad ska jag? Det är när jag är bänken för det. Det är rävligt. Jag har själv min bästa vinkorna blev rävligt happa. Och är så vad ska jag? Det får inte hända att när jag happar henne baden. Ever. Alltid hon har utsatt för dig. Nu var det inte vi kommande som skriver. Själv är jag blev en happa eller happar. Men så har det inte att vara bänken för dig. Det är inte stort ting. Jag vill bara säga att dig som happa mot bad skulle vara bänken för mig. Bitch. Hatta var så det som tid att skriva in till mig. Som jag har hört dig som videon. Som sagt, jag har inte lyst allt upp till redan jag tänker det så må. Men tusen tack för att du skrev in. Men något som jag bara vill säga till en dans till det är att finna och del. Vissa spänk för en grund. Finna och del. Hur blir du bänk för dig?
kvært hendur og kroppen og sjóðar til blue bengin. Og kvær kanst du gera fyri lindrum der. Men bara vera bevisst om kvær blue bengin og kvær hjálpur. Så simpelt som bara ta at anda. Hjálpir det ofta. Men I halde, altså at det var det som heie fyri hetta video. Vonandi så kunnu tit bruka det lokkost. Takk fyri at du hugde og vit so just. Kommer nu nästa video.